var ganska väntat egentligen. Jag kände den i halvtid. Jag körde med ett vadskydd idag och där jag har fått smällen eller där det har varit en liten bristning, det var inte riktigt där det började kramp, utan det var väl säkert musklerna runt omkring där som jobbade lite extra. Så att, jag visste redan i halvtid att, liksom, att det bara skulle hålla några minuter. Var det dumt att spela vidare eller? Ja, det får vi väl se. Förhoppningsvis så vaknar jag upp i morgon och det känns okej. Så att det är svårt att säga nu. Tveksamt om du skulle spela innan matchen? Nej, alltså såklart hade det varit en träningsmatch så hade jag nog inte spelat. Men jag tränade ju 2 dagar innan liksom, och det kändes ändå så pass bra. Liksom, och reaktionen dagen efter var också ganska positiv. Så att, det var ändå okej. Du såg ut att ganska ont när du klev av. Hur illa känns det? Nej, men det var väl just att det började krampa liksom runt omkring och jag kände att egentligen direkt i andra halvlek att det kändes väldigt stelt liksom, att det var svårt att ta ett steg.